Det gör inget. Det är lite... Det gör inget. Nej. Så jag skickar till min manager bara, olja, en framtidsbransch, vilka jävla tomtar. Ja visst, jag kan gärna komma, men säg till dem då att jag kommer vara kritisk mot det mesta. De får inte se något manus, inga möten, de har ingenting att säga till om. Jag kommer ut och så kör jag bara över dem. Om de vill det så vill jag ha 10 000 extra och så kommer jag. Ja visst, 5 minuter senare bara, ja de vill att du kommer. Ja, det kommer, de kommer sitta och grina alltså. Vet, så här Kjell, svenska tror jag. Som bara liksom ska sitta och gotta sig på sin konferens om hur bra de är liksom. Komma ut och prata om hur de har snott naturresurser för världens svarta och bruna befolkning liksom. Att de har byggt upp hela sitt liv på att sno saker från andra. Jag tycker att det är skönt. Jag tycker det ska bli så jävla kul. Men det är lugnt för jag har ändå byggt en lågstadieskola. Ja, precis. Och så här, du vet, ja, men vi ger ju barnen en nalle med Kjells logga på. Så att de svarta, fattiga små barnen kan i alla fall få ha en nalle. Ja, okej. Okay. Men vi tänker inte ge tillbaka oljan. Nej. Media. Ja, men jag kommer inte komma så där långt. Jag kör bara den här egen intresseprylen. Att när du blir vuxen då kommer det finnas lagar och regler som är lika för alla. Man måste lära sig att följa dem. Jaha, så nu har vi likhet inför lagen helt plötsligt. Hur kommer det sig då att man har hållit på i 20 år med Palmemordet? Lagt så mycket resurser på det. Jag säger inte att Palmemordet inte är tragiskt, men polisutredningen är ju fan så mycket mer tragisk. I 20 år har det suttit bleka snubbar i manchesterkavajer och kliat sig i skägget uppe på Rikskrim för att lösa det här mordet. Vad fan? Hur mycket måste man ha gjort bort sig som snut för att behöva jobba på Palmegruppen? Nej! Jag gör vad som helst! Inte Palmegruppen! Vad fan, snälla! För att de behöver sitta där medan riktiga poliser går förbi och bara kikar in. Hur går det? Jo, det har varit lite trögt nu i 20 år. Men vi hoppas att vi kommer på ett motiv snart. Är du buss och hämta kaffe? För att verkligen toppa kostnadseffektiviteten så lägger man 50 miljoner sen på tipset som leder till att Palmes mördare fälls. 50 miljoner? Kan de inte bara lägga ner? Sluta dyka i skumma sjöar, sluta provskjuta vapen, bara lägg ner. Case closed. 50 miljoner? Vad fan? Det är ju hur mycket pengar som helst. Ta de där pengarna och lägg dem på Miljöpartiets klädkonto istället. Alltså fy fan för träslips. Fy fan! Det kanske är en vettig idé med 50 miljoner till det här, liksom tips som belöning för ett tips som fäller Palmes mördare. Men ska ju inte inbilla dig att någon kommer ge 5 spänn för tipset som fäller din rånare, våldtäktsman eller mördare eftersom du varken är rik eller känd. När du blir dissad på Spybar då får du hänga på Crazy Horse tillsammans med neddekade före detta rugbyspelerskor som kallar dig svartskalle och ger dig stryk. Inte ens där får du någon rättvisa, nej, för då kommer Leif Silbersky och sätter på dig i prutten. Vad fan är det för fel på Leif Silbersky? För att jobba med och fria de största asen i hela Sverige. Det är hans jobb. Det finns ju ingen någonsin som har varit försvarad av Leif Silbersky som inte har varit skyldig. Det vet ju alla. Jag tycker man ska lägga in en klausul i svensk lag som säger att om du väljer Leif Silbersky som försvarare, då får du 4 månader på kåken ändå. Oavsett om du blir frikänd, då man får säga att du har inte begått det här mordet, vad vi kan se, bevisen pekar åt något annat håll och indiciekedjan håller inte, men du har ju valt Leffe som advokat så du får sitta inne 4 månader. Det tycker jag vore rimligt. Man kan ju inte fälla en SSU-ordförande med egen presssekreterare, det fattar du väl. Det är klart Leif Silbersky ska försvara henne. Det mest ironiska med hela den här grejen det är ju att SSUs medlemsantal verkligen stiger. För att deras töntstämpel är borta. Vilka är det som blir medlemmar?
Ja, det är unga invandrarkillar. Vad fan, har inte de här snubbarna några föräldrar? När de kommer hem med ett medlemskort från SSU, ger dem ett par rejäla örfilar och skicka ut dem på stan igen tills de har lärt sig. Om polisen nu har så mycket resurser så att de kan hålla på i 20 år och lösa ett olöst barbart mord, så kanske de kunde vara lite bättre på att svara i telefon. Man ringer 112 när det är någon nöd. Hej, vi är lite upptagna nu. Vi är nere på Hvitfeldtska i Göteborg och spöar gymnasiestudenter. Men vi hör av oss när Palmemordet är löst. Då finns det inga resurser. Men när det är reclaim och det blir läge att köra upp fjäderbatongen snett i skitan på långhåriga kids från Bromma med romantiska vänstersympatier, då är det plötsligt, då finns det snutar. Undrar om de jobbar gratis om de ser en chans att få brotta ner en finnig fjäderviktare i asfalten. Det känns ju nästan så ibland. Sen om det nu fanns någon rättvisa, då kanske man kunde ha lite rimligare straffskalor också. När två vuxna män sexuellt utnyttjar ett barn, så får de 2 års fängelse. 2 år, det är inte mycket längre än den allmänna värnplikten. Och sen går HD dessutom in och sänker det här straffet till 6 månader. Ska man ha 6 månaders fängelse för att ha våldtagit ett barn? Är det rimligt? 6 månader, fan, de hinner ju ut innan nästa politiker har kört rattfull eller kungen hinner stava till Schengen. Ja, det är klart, man ska inte kritisera kungen för att han är ordblind. Det är inte bara dålig humor, det är jävligt taskigt också. Det är inte hans fel att hans familj har knullat med varandra sedan 1400-talet. Ja, men kungen är ju så bra för Sverige. Han är ju en så bra representant utomlands. Ja, han är en jättebra representant, men det kanske vore en bättre representant om vi hade en folkvald president som kanske eventuellt hade någon liten utbildning i bagaget. Kanske inte var uppvuxen i en nazistfamilj, vad vet jag. Det är klart som fan att man inte ser något förtryck i Brunei om man är uppvuxen med en farsa som gnuggade axel med Hitler, eller hur? Nej, men det där är ju känsligt. Hans pappa dog ju när han var jätteung. Ja, det är ju känsligt, men det kanske inte är därför det är mest känsligt. Det mest känsliga är nog att halva näringslivet, alla höga militärer och en jävla massa vanligt folk dessutom faktiskt tyckte att Hitler hade sköna idéer vid den här tiden. Jag tror att det är det som är mest känsligt. Inte att kungens pappa gick och hejlade på festerna ute i Nürnberg. De här idéerna som Hitler hade, de har ju dessutom fått från Sverige till ganska stor del. Det är ju lite intressant att man inte lär ut det i skolorna. Man lär inte ut någonstans om det rasbiologiska institutet som öppnade 1922 i Uppsala, som sen stod som modell för Tysklands likadana institut. Man lär ju gärna ut där med hur indianer har behandlats i Nordamerika eller att svarta inte fick rösträtt i USA förrän på 60-talet i vissa stater. Det är man ju noga att lära ut. Men det här att Sverige faktiskt var först med ett rasbiologiskt institut där man skulle mäta zigenare och peta på samer och se vad som hände, det är inte så noga. Det behöver vi inte lära ut. Att Linné, sköna goa Linné som vi har på hundringen, att han var först med att ordna folk efter raser. Att det är han som är orsak till hela den här skitvärlden med rasism och segregation. Att det var han som var först. Han ordnade upp människor efter raser med vita europeer överst, vilket är logiskt eftersom man själv är Linné. Och sen var det liksom en fallande skala då ner till svarta längst ner. Eller allra längst ner hade han någon underkategori som heter Homo monstrus, där bland annat indianer och kineser tror jag ingick. Varför kineserna inte var asiater, det får ni fråga Linné. Men det är väl ändå någonting man borde kunna lära ut i skolan. Man borde kanske kunna lära ut det här med att Anders Retzius faktiskt, också en svensk, 1840 kom på att, men med ett vanligt skjutmått så här kan man ju mäta judar och se vem som är jude på riktigt. Det är jättepraktiskt att kunna katalogisera folk och att vi faktiskt byggde upp en hel vetenskap som gick ut på det här. Att man skulle se på folk om de var brottslingar eller se på olika folkslag hur de beter sig, som man ju vet att de gör. Det vet man ju fortfarande om man kommer ut på landet i Sverige, hur zigenarna beter sig. Ja, kom de hit va, kringresande sällskap och snodde allt som var löst. Men det ska man inte snacka om. Det pratar man inte om i skolorna. Det här att vi faktiskt hade de hårdaste steriliseringslagarna i hela världen. Att Sverige är det land i världen som har steriliserat flest människor i förhållande till befolkningsmängd. Näst efter Nazi-Tyskland då, där det liksom spårade ur på ett annat plan. Men om man tar alla andra länder så är faktiskt Sverige bäst i världen på att sterilisera folk. Vi har steriliserat 40 000 människor. Nästan bara kvinnor, återigen. Finns det ju inget förtryck av kvinnor, det är ju självklart att det inte gör det. Men det är lite intressant då att manliga läkare faktiskt väljer att sterilisera kvinnor när det är mycket enklare att sterilisera en man. Det är kanske ingen sport, jag vet inte, men något förtryck av kvinnor det finns det ju inte i alla fall. Det vore ju galet att tro. Men 40 000 kvinnor har vi steriliserat i Sverige från när de här lagarna infördes på 30-talet. Alla partier utom
utom kommunisterna faktiskt, var för. Jag vet inte vad som är för fel på kommunister. Det är någonting, de är så jävla bakåtsträvande. Jag vet inte vad det är. 40 000 har man steriliserat och så tänker folk, ja men släpp det, vad fan på 30-talet, det spelar väl ingen roll? Nej, kanske inte spelar någon roll, men de här lagarna togs ju faktiskt inte bort förrän 1974. Vi steriliserade fortfarande folk 1974 i Sverige med motiveringen att man var sinnesslö. Vad fan är det? Man kanske hade en dålig dag i plugget bara, eller hur? Det har ju alla haft. Jag hade ju legat jävligt risigt till om inte jag var född just 74. Jag läste någon definition, någon tjej hade blivit steriliserad för att hon var sinnesslö. Det var för att hon hade haft sex med 7 grabbar. Inte samtidigt alltså, utan bara med 7 grabbar. Vilken jävla utveckling. Men hade det varit idag, de hade ju bara ringt från Paradise Hotel. Jaha, du är lite dum i huvudet och knullar mycket. Vi har ett bra program för dig här. Dokusåpa, det är viktigt. Åh, dokusåpa stjärnor. Där är vi rövknullade av kvällspressen. Åh, tamme fan. Och vi bara tar emot. Vi bara, åh, kvällspressen. Runar. Åh, det är så viktigt. Åh, dokusåpa. Åh, dokusåpa stjärnor. Linda Rosing. Linda jävla Rosing. Hur fan kan man bli så här känd för att vara snygg när man är så jävla ful? Hon ser ju för fan ut som hon har fått en fotboll i ansiktet. Är det ett skönhetsideal? Ja, tydligen. Tjejer ska pumpa in fan skit i läpparna, i pattarna, i arslet. Ta bort grejer från midjan för att de ska se ut som någon jävla bimbo. Är det en rimlig utveckling? Jag vet. Hon kanske är en fin människa innerst inne, men det är ingenting som syns i alla fall. Det var jävligt kul när hon inte var tillsammans med Fadde i 2 veckor. Då var hon ju tillsammans med en pokerspelare. Det tyckte jag var roligt eftersom jag har spelat poker själv och vet att den här snubben är en skön hustler. Precis som hon då, i och för sig. En riktig gold digger tjej. Men det var lite kul att se dem när man... Vi satt på en pokertävling och så kom de där två in och bara var som vilka två människor som helst. Och sen insåg de att, vad fan... Satt och hånglade lite grann och sen så såg de att nej, men här finns det ju inga journalister. Varför sitter vi och kära? Det är ju helt meningslöst. Då fick de ringa en kvällstidningsjournalist som skulle komma och fota när de var kära. Och sen har de mage att gnälla över att de blir utnyttjade av kvällspressen. Får jag komma med ett förslag till alla jävla kändisar som gnäller på att kvällspressen rotar i deras privatliv? Sluta prata med kvällspressen när det går bra och du är på väg upp. Eller hur? Om Persbrandt inte hade gjort någon jävla hemma hos reportage i någon jävla skvallerblaska för att bygga upp sin karriär och sitta och snacka om hur macho han är fast han minns han har dansat ballett. Då har kanske han hade sluppit bli uthängd som fyllo när han körde upp någon båt på land, eller hur? Och det finns någon rimlighet i, om man utnyttjar det här jävla skitsamhället på vägen upp, då får man väl ta att man blir mosad på vägen ner också. Det är därför jag inte ställer upp på hemma hos reportage. Och det vill jag verkligen säga, om någon ser det här och bara känner att fan vad han snackar mycket skit om kändisar. Han är ju kändis själv. Så vill jag bara säga att jag ber om ursäkt om det framstår så. Jag försöker göra vad jag kan för att inte vara en del av hela det här spelet. Liksom. Och ser ni mig någon gång i en sån här produktion som är bara för att man är känd. Om jag är med i Kändis Jeopardy eller Så ska det låta eller Let's Dance eller något annat sånt här jävla horprogram. Där du bara står och böjer dig framåt för att en kanal ska kunna bygga upp sina profiler tillsammans med kvällstidningarna och glansiga magasin. Om jag är med i en sån produktion, så skjut mig då bara. Bara gå fram till mig, säg inte hej, tacka inte för något gammalt skit jag gjort. Bara skjut. Bara skjut mig rakt i bakhuvudet. Bara pff. Ingen kommer bli arg, min släkt kommer inte tycka att det är något konstigt. De kommer bara stå på begravningen och säga, ja, det här var det han ville. Han ville bli skjuten i bakhuvudet för att han stod och horade med Peter Settman i Så ska det låta. Ska vi ta och dricka lite vatten? Ja, nu är jag klar med det där, tror jag. Men... Nej, du fick med allting i sista dagen. Ja, jag tänkte jag skulle dela ut det jag har. Dela ut det grann till folk. Ska gå förbi. Det är allt jag har. Du får resten sen. För manus? Ja, precis. Men jag måste ha till kattmaten också. Ja, det är lugnt. Det var så jävla kul. När jag ringde Lasse igår så var det Tom som svarade, hans son. Nej, pappa är ute. Vad gör han då? Han är ute och handlar. Ja, handlar knark och horor. Va?
Handlar han knark och horor? Nej, han ska ju till Konsum. Där finns det väl inga horor. Men det finns knark. Så jag skönt. Nej, men från... Lasse har varit ute och handlat knark och horor. Vem fan har du pratat om det? Så jag behöver inte fråga. När han fick mobil... Jag var i Warszawa över jul. Så kom det ett sms. Nu har jag fått egen... hej, din gamla kuk. Nu har jag fått egen mobiltelefon. Jag ska Tom. Jag tycker det är skönt. Hej, din gamla kuk. Ja, jag lär dem allt jag kan. Men att min dotter ska behöva växa upp och inte få ta för sig på alla plan. Jag tycker att det är orättvist. Det är därför jag hoppas att hon blir den kaxigaste lilla slampan i hela stan. Jag hoppas verkligen att när hon är 17-18 år att hon knullar med alla hon vill knulla med. Att hon i princip står och svankar i kafeterian på gymnasiet. Bara, kom igen grabbar, bilda kö. Kom igen, fula här. Snygga här. Fula går och filmar. Nej, säga så om sin dotter. Att hon ska bli knullad i alla hål. I kafeterian. På gymnasiet. Ja. Men om jag hade snackat om min son då och sagt, fan, han är 18-19 år, hoppas han får knulla med varenda tjej i hela plugget. Ja, det är bra. Varför är det bra? Vad är skillnaden? Det är precis det jag menar. Sån jävla dubbelmoral. Man låtsas att tjejer ska få ta för sig, att tjejer ska få duga som de är. Men så är det ju inte på riktigt. Nej, men jag... Det är klart att jag kanske verkar bitter, men jag är på riktigt bekymrad liksom, över att min dotter ska behöva växa upp. Här är Vasastan bland de här jävla mäklarasen och deras ungar. Alltså, vidrigare ungar får man ju leta efter. Och det är ju själv, det är inte ungarnas fel, det är ju föräldrarna som är svin. Alltså, hur kan man utbilda sig till mäklare? Du går flera år och utbildar dig och sen så frågar folk så här, jaha, du gillar hus och inredning och... Nej, jag gillar pengar. Jag gillar andra människors pengar så mycket det bara någonsin går inom lagens riktmärken och helst lite extra. Det är barnuppfostran det. Det är därför sandlådorna här i innerstan kryllar av små snorungar som man bara skulle vilja rada upp och skjuta. Min dotter ska liksom sitta i sandlådan med någon jävla... De har så här äcklig brätsfrisyr när de är 7 år. Vad fan är det här alltså? Någon unge sitter liksom med en breitling och rosa skjorta och käkar sushi på sandlådekanten. Är det dit vi vill? Och så kommer föräldrarna fram bara, du ska inte säga åt min son, han är faktiskt bara 5 år. En 5-åring kan inte ta tillsägelse från en annan vuxen människa än sin morsa. Som trippar omkring i högklackat i sandlådan i Vasaparken. Hur fan ska det gå när den här ungen börjar plugget? Om man inte kan ta en tillsägning från mig. Lycka till, säger jag. Det är bara så jävla... Det är så sjukt liksom att det ska behöva... Jag vet inte, hjälp mig. Jag behöver bli arg på något. Du behöver bli arg på något? Ja. Då blir det Runar. Ja! Och det är ju Runars fel. Allt det här är ju Runars fel. Nej, men jag måste komma tillbaka till det här att folk blir arga på saker jag säger sådär. Men som när jag sa att man skulle skjuta Nelson och göra en skinnjacka av honom. Jag fick ju jättemycket mejl om det för att man får inte skoja om djuren. Jo, man får det. Jag hatar djuren. Så nu vet ni det. Det behöver inte komma fram några fler 19-åriga tjejer till mig på stan och bara vara gråtfärdiga och hyperventilera och säga du ska faktiskt inte skoja om djuren. Nej, men kom inte fram till mig. Ja, men du säger ju ändå så här att kvinnor ska typ ta för sig, eller hur? Ja, det tycker jag. Men skicka en insändare då för fan och låt mig vara. Jag har precis käkat frukost, eller hur? Djuren är inte synd om djuren, men då ska man engagera hela svenska folket i att det är synd om vissa djur. Men när vi snackar om Nelson, då är det ju inte Mandela vi menar. Det är ju den här jävla noshörningen för 15 år sedan. Fortfarande folk engagerar sig. Och Enzo. Och Valen Willy. Flytta på Valen Willy för 20 miljoner. Ja, det är rimligt. Ja, men han är ju ledsen, Willy. Ja, han är ledsen, men fattar ni hur mycket mat det var på den här valjäveln? Harpunera honom och käka upp. Folk svälter ju. Nej, det är synd om djuren. Ja, det kanske det är, men det kanske är mer synd om människorna. Man ska engagera hela svenska folket i att de gör väskor av hundar i Kina. Men det är ingen jävel som bryr sig att de gör väskor av kossor, att de gör väskor av ål, att de säkerligen skulle göra en portmonnaie av en skalbagge om de bara kom på hur man gör. Det är ingen som bryr sig, för att skalbaggar säljer ju inga tidningar, eller hur? Om det inte är Fear Factory, där kändisar och andra så här semi-korkade dokusåpa-idioter ska käka skalbaggar, då jävlar, då är det intressant.
se folk som äter skalbaggar. Det är kultur det. Det är kultur för svensken 2006. Kolla på idioter som blir packade i ett hus och knullar med varandra under något jävla täcke. Man får inte ens se när de knullar. Vad är det för jävla lågbudgetporr? Ta av det jävla täcket, knulla som folk om det är det som är så jävla kul att se på. Sen skiten klockan 12 på natten och konkurrera ut TV1000 då, om det är det folk vill se. Men ska man lära ut liksom att ja, de gör ju väskor av hundar i Kina. Kunde man inte passa på att lära folk att det är någon 4-åring som får sitta och sy väskan? Nej, det skiter vi. Säljer inga tidningar, vet du. Nej, hur cynisk är världen? Ska man behöva göra en väska om en barnarbetare innan folk börjar bry sig? Är det där gränsen går? Och folk säger att de bryr sig om barn. TV4 har någon sån här UNICEF-gala. Vilket jävla kräkmedel, alltså. Vi bryr oss om barnen. Jaha, okej. Okay. Uppmärksamma folk då på att 8-åringar får vara barnsoldater i Sudan eller att 2 miljoner tjejer könsstympas varje år i Afrika. 2 miljoner varje år. Om TV4 verkligen brydde sig, vad skulle TV4 göra då? De skulle ju sända könsstympning varje dag. Varje dag, precis före nyheterna, 5 minuter könsstympning. Vet bara någon liten stackars svart tjej som blir nedbrottad på marken och bara könsstympad. Direkt liksom in i vardagsrum. Nej, vad äckligt! Ja, men det kanske är lite äckligare där det händer. Jag vet inte. Om TV4 verkligen ville ta ett ansvar, men det är ju det de inte vill. Det är som vanligt, man ska liksom flyga ner svenska artisteliten till Ghana för att Ghana ska fatta hur fattigt de har det. Kunde man inte gjort den jävla galan i någon hangar på Gärdet istället som man gör med all annan TV? Nej, då är det plötsligt, då ska man flyga. För att de där artisterna som tydligen aldrig flyger annars och är i soliga varma länder ska få komma ut lite. Som Dr. Alban ska få släppa en singel till. Och som världen har väntat på mera Alban. Han är inte ens Dr. Alban längre, han är pappa Alban nu. Det kanske ni inte visste. Det har kommit någon ny tidning där han är pappa Alban på framsidan. Ja, för nu ska han lära svenska folket hur man gör när man är pappa. Hey, det är stabilt. Mm. Det är mitt barn. Det är stabilt. Dr. Alban är pappa Alban nu. Pappa Alban ska släppa singel med Lilla. Mm. Det är stabilt. Pappa Alban och Björn Borg och Runar. Alban och Runar är ju polare. Runar. Det är en sån grej som folk frågar, ångrar du ingenting? Så här, du har ju sagt så mycket grejer och du har ju varit arg på alla och du har ju hackat på det mesta. Och det får jag verkligen, det finns en sak som jag verkligen vill be alla om ursäkt för. Jag vill verkligen be om ursäkt för att jag satt ju i en tv-studio med Runar och där gjorde jag fel. Jag får verkligen be om ursäkt för att jag faktiskt inte dödade honom där när jag hade chansen. Jag hade kunnat gjort världen den chansen och bara döda det lilla aset. Tänk om jag hade gjort det, vad skönt att det hade varit värt det. Jag hade fått sitta inne 12 år och varit ute efter 2/3 som en gladare och mer rakryggad människa. För att jag hade liksom fått bort Runar från världen. Och så, för folk som inte kanske hänger med på vem Runar är, om någon skulle ha missat, så ska man vara lite nyanserad, kan man väl säga att Runar är Satan. Om man ska vara nyanserad, eller i alla fall Satans son. Satans oönskade son skulle man nog kunna tänka sig att Runar är. Runar som, för mig personifierar han det här, hela den här Stureplans ytligheten. Det är Runar för mig. Och dessutom så är han ju känd bara av en enda anledning. Och är det så att man ska bli känd av den anledningen, då finns det ju rimligtvis 300-400 andra kändisar i den här stan som också har satt på Carola, eller hur? Så att jag fick ju chansen där i en studio att faktiskt platta till Runar. Jag jobbar ju som komiker, jag kan ju inte skjuta honom. Det vore ju dumt liksom. För jag vill ju också vara någon slags vettig förebild för folk faktiskt. Jag vill ju vara en motpol till Ebba von Sydow och Runar. Då kan jag ju faktiskt inte döda honom. Jag tycker inte att man ska döda folk. Eller ja, om någon verkligen får en chans att döda Gessle. Gör det då. Gör det. För att den, där någonstans har man passerat gränsen för hur mycket skada man kan ställa till med. Där tycker jag man har liksom kommit så långt. Man är på Pol Pot-nivå fast man ägnar sig åt kultur. Gessle. Ja, men, och så folk säger, ja, men vi ska värna våra hjältar. Folk måste ha folk att se upp till. Man ska se upp till Per Gessle. Ja, det är klart folk vill ha hjältar och jag kan ta att folk gillar Gessle. Han har ju ändå gjort någonting kreativt liksom. Men jag blir förbannad på att folk säger att man ska värna hjältar. Värna landveteranerna då.
60 miljoner på en eftermiddag, det är väl värt för knegarna att se upp till, eller hur? Kan man ju gå där på fabriksgolv och tänka, åh, när jag snor 60 miljoner, då jävlar, då är det här slut. Det är väl hjältar att se upp till. Nej, de ska man låsa in. Men det är ingen som vill låsa in Per Gessle. Han har ju för fan också snott 60 miljoner. Eller hur? Han har ju plockat från Beatles och Chuck Berry och Stones. Han har ju plockat överallt han kan komma på. Han bara snott. Honom vill ingen stänga in. Jag tycker vi gör det. Bara stäng in Gessle i det minsta rummet på Kronobergshäktet. Så bara in med Per Gessle och en stor jävla förstärkare som täcker hela rummet. Och så spelar vi bara Gessle tills han ger upp. Förstå? Och bara se, och bara få se hur han bara bryter ihop. Åh, för fan. Åh, jag är så jävla dålig. Åh, jag har skrivit den här skiten. Alltså, vad fan är det här? Kan jag bara tre ackord? Jag ber om ursäkt. Jag vill verkligen be svenska folket om ursäkt för att jag har prånglat ut skittexter om att sitta och fiska vid någon sjö och att sommartider, hej. Vad har jag skrivit där? Och gett ut på skiva? Sommartider, hej. Vad fan tänkte jag på? Det är ett Big Brother jag skulle kolla på. Eller hur? Per Gessle knäckt. Per Gessle i tårar. Jag stod inte ut med min egen musik. Jag hade inte fattat hur illa det var. Nu förstår jag att ingen vill höra fler rim om spegelboll. Nu har jag förstått det. Nu ska jag inte försöka på nästa skiva och hitta någon slags rockiga rötter och stå och bläddra som en fet Iggy Pop bland vinylskivor och låtsas att jag har någon slags rockarv när faktiskt det enda jag har gjort är att sno tre riff från Chuck Berry. Bara en sån sak som att någon tydligen har lobotomerat Petter. Och ingen bryr sig. Petter som ändå kom någonstans underifrån om jag fattade det hela rätt. Men jag är visserligen någon slags farbror som står på sidan och tittar på när resten av världen snurrar omkring med MSN och polyfoniska mobilsignaler och rappare som rappar om hur jävla bra de är på att rappa och ska man ha en jävla storbilds-tv och ett 50 Cent's film heter så här Get Rich or Die Trying. Är det budskapet man vill förmedla till ungdomar när man får chansen som ghetto-snubbe som har lyckats ta sig upp och bli mångmiljonär? Get rich or die trying. Låter för sig som ett jävla bra tv-format. Tänk att göra ett tv-program som heter Get rich or die trying. Och så bjuder man in Runar och så fan pissa på ett elstängsel för en trist lott. Det vore tv det. Men varför är jag så arg på Runar då, kan man ju undra. Jo, därför att ja, dels så är han ju, precis som jag sa, den här ytlighetsmänniskan. Han är verkligen ytlig, han är känd för ingenting. Och dessutom så är han en religiös fundamentalist av den absolut farligaste sorten. Han tillhör ju den kristna högern som vi egentligen inte har i Sverige. Men Stanley Sjöberg och Ulf Ekman och en och annan till galen abortmotståndare som inte fick knulla när de var tonåringar. Men Runar personifierar ju hela det här förtrycket av människor i religionens namn, och jag blir förbannad på det för att jag tycker Jesus var en sån jävla skön snubbe. Alltså Jesus, jag är själv ju frireligiöst uppväxt, även om folk vet det. Det kanske lyser igenom. Ska vi fixa lampan eller den bara slocknade för att den... Här ska jag bo sen. Fem år. Fan. Svensk stand-up. Den var bättre förr. När jag och Adde Malmberg höll på, då var det bra. Så kommer jag vara. Om 5 år. Ja. Titta här. Kom och klappa chefen. Kom. Han bits inte, han är blind, vet du. Ingen fara. Nej, du. Nej. Bor ju fint här. Köpte den här kvarten från Erik Olsson. 75 spänn och en avsugning. Smakar lite salt, det var det enda. Nej, bitter det är inte. Nej. Det får andra vara. Och det enda du har behövt göra var en intervju till Aftonbladet. Vet att det var jag som sköt Freivalds? Nej, det blir så här. Man sitter där och bara... Nej. Fan. Jag ska berätta en hemlighet för dig. Jag ska berätta en hemlighet. Jag vet vem som sköt Palme. Ja, det vet jag.
Christer Pettersson och jag. Vi delar ju lägenhet här uppe i Jordbro. Det är länge sedan vi här. Delar lägenhet och han kom hem. Det här var april, nej fan. Februari tror jag, 86. Jag minns det som igår. Det är inte det. Han kommer hemma. Pistolen rök, förstår du. Det rök om pistolen. Och jag sa, vad fan har du gjort, Krille, sa jag. Vad fan har du gjort? Ja, då kom det ju fram då. Han hade skjutit Palme och han hade visst skjutit på Lisbeth och det var jävla tragisk historia det där, förstår du. Jag vet att det var han som sköt. Det är ingen som kan säga att det inte var Christer Pettersson som sköt. Det vet väl jag. Men jag är ändå en bra polare, det är inte det. Vill du flytta in här? Min kassa i ditt hus, eller hur? Det är ju dusch och hela faderullan. Du får ju ursäkta sen om Katarina kommer, det är en hora som jobbar här. Fy fan vad mycket. Det måste ha knullats så mycket smutsiga horor här alltså. Vet, såna här torskar som tänder på att det är smutsigt. Som är gifta och har tre barn och har stuga i Sälen. Och sen ska de lätta lite på trycket så får de liksom plocka upp något tjackluder och sätta på här. Liksom. Nej, vad kostar det? Jag betalar extra om jag slipper använda kondom. Jag vill ha alla sjukdomar. Nej, jag har ingen ångest. Nej, mitt liv är perfekt. Mm. Så jag går till kontoret nu och låtsas att allt är bra. Och sen knullar jag tjackluder på onsdagskvällarna två gånger i månaden. Det är sånt som händer i den här miljön. Medan folk liksom stressar till jobbet här uppe så står det torskar och knullar smutshoror här. För att de hade en taskig barndom. För att deras farsa var mäklare. Ja. Det är därför någonstans jag vill liksom värna om uteliggarna. För att jag vet att jag kommer vara en av dem. Det är det som är... Jag går verkligen in för det med hela mitt hjärta. Att verkligen ha... Förstår du, den enda uteliggaren som har en sån här accessoire baby. Jag tror jag ska köpa en sån här Louis Vuitton-väska nu medan jag har råd. Och sen så bara lägga undan den tills jag inte har något annat. Så kan jag ta min dotter och stoppa in den väskan och bara... Det är för jävligt! Det är så jävla kallt nu på vintern och ingen som köper mina tidningar längre. Hörru gumman! Hörru! Ring inte och sov när pappa jobbar! Det är ju nästan så det är nu. Hon får åka med i sin barnvagn. För fan, vilken jävla uppfostran hon får, den här stackaren. Ja, min pappa, han drar kukskämt. Det är hans jobb. Ja, kul. Kul om hon går på samma dagis som Persbrandts ungar, tycker jag. Men det vore väl roligt. När min dotter bara... Ja, min pappa, han åker runt på krogen och säger kuk. Jaha, våran pappa tror att han är polis. Och dessutom vet jag vem som sköt Palme. Är det inte jävligt kul att alla uteliggare vet vem som sköt Palme? Att det liksom var tredje år ploppar upp någon ny lodis som visst kommer ihåg vad han gjorde för 20 år sedan fast han inte kommer ihåg vad han käkade för lunch i förrgår och bara jag kan berätta vad Christer Pettersson, får jag bara en 70s så ska jag berätta vad Christer Pettersson gjorde. Och sen är det alltid någon så här pigg dokumentärfilmare som tror att han ska göra sitt livs scoop genom att avslöja att det var Christer Pettersson som sköt Palme igen och igen och igen och igen. Och hela teorin med att det var Christer Pettersson som sköt, alla verkar ju överens om det. Liksom. Hela svenska folket verkar ju tro att det var Christer Pettersson som sköt. Är inte det lite mysko när alla vittnen från mordnatten har sagt han rörde sig smidigt och spänstigt upp för trappan. Smidigt och spänstigt upp för trappan, Christer Pettersson på en parkbänk. Jag vet inte. Och om den här teorin stämmer, alltså det är såklart, det är ju tragiskt att Sveriges statsminister blir skjuten på öppen gata. Det är ju säger ingenting om, det är ju tragiskt. Men stämmer den här teorin att han blev skjuten för att Christer Pettersson trodde att det var Sigge Cedergren, då är det ju mer tragiskt att han faktiskt blev skjuten för att han blev ihopblandad med en tjacklangare. Vad fan, du hade ju kunnat rädda livet på Palme med en stylist. Det hade man ju kunnat lägga pengar på, eller hur? Det hade väl varit värt att stoppa in lite deg där och rädda Palme. Och sen känner jag så här, om det nu var så att han trodde att han sköt Sigge Cedergren, borde han inte ha blivit lite förvånad när han såg att Sigge var på dejt med statsministerns fru? Vad fan känner ni varann?
Det är bäst jag skjuter båda innan jag rör mig smidigt och spänstigt upp för trappan. Jo, det var säkert Christer Pettersson som sköt alltså. Det var det nog. Det är gött att pissa. Pissa i kors. Det regnar. Ja, det verkar så. Hon är... Alltså, om det är någon som skulle behöva knulla riktigt jävla hårt så är det väl Ebba von Sydow. Hon säger att hon är modeexpert, men varför tipsar hon aldrig om mode då? Hon tipsar ju bara om märken. Det enda hon tipsar om, det är asdyra kläder från olika designerhus. Det finns ju folk som verkligen har ett modeintresse som designhusen sen liksom skapar. Och sen sitter hon under dem i näringskedjan och bara rapporterar vad hon har sett på deras catwalk. Är det att vara modeintresserad, då kan ju för fan jag vara det lika gärna. Jag kan väl också åka till Milano och skriva vad jag har sett. Ja, ah, i vår är det fruktiga färger som gäller. Men bara om de kostar 17 000 för en handväska. Bara då. Ah, jag vill ha en Marc Jacobs väska i guld som ingen annan girl i hela Stockholm har. Jag tar henne och sen så tar jag henne som en litet baseballträ så här. Går runt på Stureplan, letar tills jag hittar Runar. Och så tar jag bara Ebba och drar i pannbenet på Runar så att båda de där asen dör. Och samma dag kommer till helvetet. Fattar vilken fest i helvetet när de där två kan sitta och jämföra ytlighet. Ah, jag har en Breitling. Jaha, åh. Oh. Jag har ju träffat Marc Jacobs en gång. Ah. Och Lindsay Lohan har jag intervjuat. Det måste jag skriva 14 sidor om i min jävla blogg så att folk fattar att det enda som räknas, det är inte bara ytlighet och klädmärken, nej, det är kändisar också. Det får vi inte glömma. Kändisarna driver ju vår värld framåt när de minglar på olika cocktailpartys så att hela världen ser ut som Sex in the City. Åh, så vill jag leva. Så här vill jag lära 14, 15, 16-åriga tjejer att så här ska man vara. Och njutning för kvinnor. Njutning för kvinnor, det har ingenting med sex att göra. Nej. När jag vill unna mig någonting, då tar jag på mig min nya juicy overall. Du vill lära ut till unga tjejer att det är att unna sig någonting och klä på sig någon gammalt jävla klädesplagg som man redan har i sin garderob. Det är att unna sig någonting. Lär ut till unga tjejer att unna sig någonting, det är att verkligen njuta, eller hur? Du ska skriva en krönika om hur du verkligen njuter. När jag vill njuta en fredagkväll, då plockar jag fram min bensindrivna Mr. Rabbit. Jag har specialbeställt en Mr. Rabbit som man måste ha fan gaffeltruck för att få in i lägenheten. Den har så mycket antenner och spröt och klitorisvibratorer så att den är helt sjuk. Sen sätter jag mig på en buttplug som är så knottrig så att det spretar ut genom lågen. Ta mig fan. Det är att unna sig någonting. Oljar in hela min jävla kropp. Jag bjuder in fyra dvärgar som kommer in och bara oljar in hela jävla mig. Jag klär in lägenheten i latex när jag ska unna mig njutning. Kommer de in med en jävla tankbil och bara tankar olivolja rakt in genom köksfönstret. De här fyra dvärgarna. De här fyra dvärgarna halkar omkring som små jävla... Vänta. Jag måste slutföra den här tanken bara. När jag vill unna mig någonting, jag låter en lastbil bara komma och tanka in olivolja rakt in i köket. De här fyra dvärgarna bara glider omkring som små hockeypuckar. Nej, det gick inte att säga. Men det är en jävla skön syn. Så här. Ebba von Sydow sitter i en gynstol och bara skrevar. Och fyra dvärgar åker omkring som små hockeypuckar i hennes lägenhet. Som ett stort jävla flipperspel där bonusen har löst ut. Och hon sitter i mitten och bara skakar av en stor jävla orgasm. Det skulle jag vilja se en krönika om. Det vore väl någonting för fan att lära ut till unga tjejer. Ta för er lite grann. Ni får också knulla. Det är inte bara killar som får knulla. Ja, jag vill säga det. Jag ska ta en hel jävla sida i min tidning Veckorevyn och bara skriva med fet stil. Ni får också knulla. Det är okej. Så att man slipper att det kommer fram fler förtryckta brudar på krogen som tror att de måste låtsas att de är korkade. Fast de egentligen säkerligen inte kan vara så här korkade för så mycket puckade brudar kan ju inte finnas. Kommer fram på krogen och bara... Vad vill du? Har du också läst Ebba von Sydows blogg? Eller vad är det med dig? Jag bara såhär typ... Men vill du knulla så säg det bara. Eller jag säger inte att jag tänker ligga med dig, men du kan ju försöka ta för dig. Nej, jag tycker inte om så här, typ när det går för fort. Nej, men ta ett varv runt och kom tillbaka då om det ska vara sånt jävla problem. Det är Ebba von Sydow lär ju ut det. Du ska ge ut ditt telefonnummer, du ska aldrig ringa.
Du ska aldrig ta några egna initiativ. Du ska lämna ut ditt telefonnummer och vänta på att den här snubben ska ringa. Fortfarande den här bilden från liksom bröderna Grimms sagor som är skrivna fram på 1600-talet. Att du ska sitta i något jävla torn och vänta på att någon prins kommer och klättrar upp i ditt långa hår. Som du har permanentat hos någon jävla innefrisör för 1200 spänn. För annars duger du inte. Och hon släppte ner sin Marc Jacobs handväska så att han kunde klättra in. Om man tog hennes jävla garderob, sprättade bort märkena, vad skulle den vara värd då? Om man bröt sig in hos Ebba von Sydow och bara tog alla kläder, sprättade bort alla märken. Det fanns ingen Marc Jacobs, fanns ingen Louis Vuitton, fanns inga, vad fan de här jävla pissmärkena heter. Sprätta bort det, bara sätta på hennes och Maurits på allting. Hennes och Maurits och Kappahl. Fy fan vad kul om alla hennes kläder bara hette Kappahl. Hennes garderob skulle inte vara värd ett piss. Hon skulle bara börja grina, hon skulle bryta ihop. Alla de här kläderna som hon har försökt hävda att hon tycker att de är snygga. Om det bara stod Kappahl på, hon skulle bara börja grina. Hon kommer inte med modetips. Hon berättar inte hur du kan gå på myrorna och köpa second hand kläder för att piffa upp din garderob för 75 spänn. Hon ger inga tips som hennes publik faktiskt kan använda. För att kunna leva med bara från Sydows garderob, då måste du ha en farsa som är redare i Göteborg. Eller så måste du ha fått ihop en månadsinkomst på 100 000 efter skatt på något annat vis. Så vad Ebba von Sydow faktiskt gör, det är att hon föder analhoror. Det är det hon gör. Att unga tjejer lär sig att det enda sättet jag kan ha råd med den här garderoben, det är om jag sitter på Lunarstorm och lurar tjocka gubbar från Västerås att de kan få knulla mig i röven för 800 spänn. Och sen hoppar jag ur taxin och försöker springa. Och vad slutar det? Jo, det slutar i Hammarbyhamnen i en sopsäck. Och så blir det ett jävla gnäll om att det kommer ett nytt styckmord. Så man kan egentligen säga att det är Ebba von Sydows fel att vi har så mycket styckmord i Sverige. I förlängningen. Det är det som är... Har du något styckmord övrigt? Jag tycker att det är konstigt att folk blir upprörda när man snackar om styckmord. Det är ingen som blir upprörd när man snackar om själva mordet. Alltså det borde väl ändå vara mordet som är grejen, inte själva styckningen. Styckningen är ju ändå... Om man ska se på det rent logiskt så måste ju styckningen vara av praktiska skäl. Vi säger att man har haft fest hemma. Man mördar någon. Det går jävligt snabbt. Man vet inte vad som händer. Man har dödat någon. Nu står man där med ett lik på lördagskvällen. Då är väl själva styckningen bara rent av praktiska skäl. Det är ju lättare att gömma en gubbe i delar än att gömma en hel gubbe. Det fattar ju vem som helst. Är det någonting att bli upprörd över? Jag kan nästan bli så här mer imponerad. Att en vanlig amatör bara får försätta sig igång. Okej, grabbar, nu styckar vi. Nu har vi mördat, det var dumt, men nu styckar vi kroppen, stuvar undan den i delar. Nu sätter vi igång. Leffe, du tar fogsvansen, så kör vi. Vad händer när verktygen blir slöa? Liksom? För man har ju inte proffsverktyg som amatör. Sätta igång och börja såga i ett lik i din lägenhet. Vilken kyla liksom. Och bara, nej, den blev slö. Ja, går du över till grannen då? Ding dong. Ja, vi håller på med en grej här. Du har inte ett stämjärn eller en rubank. Vi håller på bara, det är ett litet hobbyprojekt vi har. Ja. Jag blir bara imponerad ur ett rent händighetsperspektiv. Det är bara det jag menar. Att jag själv skulle aldrig kunna stycka en kropp. Alltså om det inte vore en kropp som man tyckte att det var kul att stycka, som Runar. Då skulle man ju bara sätta igång och bara dela den i så jävla små bitar så att den gick att äta. Sen skulle man baka någon slags paj med Runars kropp. Och åka ner till Livets Ord och bara ge dem den här pajen. Jag tycker så mycket om ert arbete. Jag tycker ni har gjort så mycket för fattiga och förtryckta människor i världen. Så att jag skulle vilja bjuda er på den här pajen. Stanley Sjöberg och Ulf Ekman sätter igång och bara... Det skulle jag kunna tänka mig. Men annars skulle jag inte kunna stycka en kropp liksom, för att jag är så jävla ohändig. Om inte Ikea släpper ett lik som man kan stycka med den här nyckeln. Då skulle man ju ha en rimlig chans. Nej, men du skulle väl inte skämta om att stycka nu när du har blivit pappa? Va? Det är fruktansvärt. Tänk att stå och skämta om att stycka ett barn. Varför skulle man stycka ett barn? Det är för fan bara slänga en konsumkasse och gömma. Det är väl inget problem. Det är det jag säger. Det är bara praktiska skäl som man styckar en kropp. Jag kommer aldrig kunna säga det. När det väl blir så där att man tycker att något är så jävla kul, då kan jag aldrig... Du skulle sett när jag och Järveden gjorde en sketch där jag skulle säga... Vi gjorde en massa sketcher där temat var att jag var gay, fast han inte visste om det. Och jag hela tiden missförstod. Så att jag liksom... Ja, så hade han så här... Nej, fan vad coolt med så här film, och man kunde vara som de är på film. Vet. Jag såg en film och han bara gick fram och bara... Hello, sit on my face.
Och så ska jag säga, ah, för fan vad coolt. Och sen får man känna gubbens pung på hakan. Och jag kunde inte säga det. Vet, när man bara, jag bara började tycka att det var så omotiverat kul. Så att jag kunde inte. Vi tog om det säkert 20-30 gånger. Och vi har aldrig satt det. Jag har aldrig lyckats säga det. Liksom. Vi kunde inte göra den sketchen. Typ. Och Thomas bara, men så kul är det inte. Nej, jag vet. Bara, tårarna bara sprutar. Wee! Och hon sitter i mitten bara. Wee, wee, wee! Trötter, blyger. Och en står med en liten hjälm och håller i dildon. Och hon bara, Det är en njutning för mig det, tjejer. Det är en njutning. I love you, baby. Jag står med någon sorts byggarhjälm så här. Ja. En dvärg på varje bröstvårta som såhär nipple clamp. De får liksom bara en dvärg här, en dvärg där, en dvärg här som bara Nej, men det är kul att folk blir upprörda över någonting en komiker säger på scen. Jag kan inte låta bli att tycka det. Att man kan få hela svenska folket att reagera för att Henrik Schyffert säger, hörrni, tror ni Anja Persson kan knäcka nötter med fittan? Alltså, är det så jävla farligt att ordet fitta ska vara så jävla laddat så att folk ramlar ur tv-soffan? Det är ju helt sjukt. Men folk blir förbannade på allt jag säger. Jag har ju till och med blivit mordhotad massa gånger. Det tycker jag i och för sig mest är kul. Särskilt då när det är nynazister som mordhotar. Säga vad man vill om dem, men de kan i alla fall hota. De kan inte stava något vidare, men själva innebörden av hoten är ju ganska intressant. Och det tycker jag är kul att de blir så jävla upprörda för att jag sa att arier måste vara de absolut dummaste människorna på jorden. Det är det de vill att man ska vara då. De vill att man ska vara arier. Störst, bäst, vackrast, överst på listan, arierna. Jag är arier och det är därför jag säger att vi måste ju vara de absolut dummaste. För vi härstammar ju från Indusdalen, norra Indien. Alltså bara blunda, tänk dig tillbaka 40 000 år. Det är 42 grader varmt, det hänger frukt i stora klasar, tjejerna glider omkring näck. Och någon idiot bara, nej, vi tänkte knalla norrut ett gäng här. Du kan ju inte lämna tropisk värme, obegränsat med frukt, nakna brudar, gå norrut tills det fan är 40 minusgrader. Tjejerna har täckoverall och den enda frukten som finns en jävla kravbanan. Det måste ju fan till och med ett skinhead kunna räkna ut. Nej, men tydligen inte. De är inget problem. Det finns 1500 organiserade nynazister i Sverige. 1500 vilsna idioter som gillar att bränna böcker. 1500. Behöver vi läsa i tidningarna, se i TV3s Insider att de är dumma i huvudet? Det fattar ju vi ändå. Det man verkligen borde ta tag i, det är ju den andra rasismen. Den här rasismen som finns överallt i det svenska samhället. Att man hoppar in i någon taxi så sitter det någon bitter gubbe där på 62 och bara, nej, du vet, de här jävla afrikanerna, de får ju taxikort av SOS, va? Sen tar de våra jobb. Man känner bara, släpp ut mig ur bilen. Vad är det här? Och att det är gubbar som dessutom är politiker faktiskt får vara så här smygrasister och sen inte bli avsatta. När Janne Josefsson gjorde sitt reportage när gick ut och filmade gubbar i valstugor som sa vad de egentligen tyckte, då blev det först ett jävla liv. Sen tog det ungefär 4 sekunder innan det istället för att vara en debatt om rasism blev en debatt om Janne Josefssons journalistik. Är det rimligt? Men gubbarna sa väl så här för att de faktiskt tyckte så. Att det sitter gubbar och styr i Malmö. KD-gubbar i Malmö som förbjuder ett minaret med motiveringen ett minaret uttrycker någonting hotfullt. Jag är inte oroad över nynazister, inte det minsta, men däremot är jag jävligt oroad över att det faktiskt sitter gubbar och styr i Sveriges tredje största stad som känner sig hotade av ett torn. Det är otäckt. Varför är vi så rädda för muslimer? Vad är det som är så farligt? Kan man inte bara försöka lära känna några muslimer och inse att jaha, de funkar ungefär som oss fast de har fått en annan typ av religion och propaganda nerkörd i halsen. Nej, men i Sverige finns det ju ingen propaganda. Nähä, hur kommer det sig då att varje gång 6-7 grabbar spelar lite hockey och ska halva Sverige bada i en fontän? Vem har lärt oss att det är viktigt liksom? Det är samma sak. Nej, det är inte samma sak. Det är andra saker i görningen nere i arabvärlden. Nej, det är inte andra saker i görningen. Det är samma saker i görningen. Det är bara det att det är andra människor som styr agendan. Det är när man säger, får igång 5000 muslimer i Damaskus så försöker man få svenskar att tro att det är en jättedemonstration. 5000 personer i Damaskus där det bor 18 miljoner. Det är för fan ingen jättedemonstration. Det är som om 200 pers skulle trampa omkring i Kungsan liksom. Nej, men det finns ingen rasism i Sverige. Nej. Nej.
Okej. Om det inte finns någon rasism i Sverige, gör mig en tjänst då. När du kommer till jobbet imorgon, fråga någon svart snubbe på jobbet vad han tycker om rasismen i Sverige. Eller om du pluggar, bara ta en svart föreläsare, vilken som helst av alla svarta föreläsare. Du kan ta den första av de svarta du har på dagen och fråga vad han tycker om rasismen i Sverige. Eller om du sitter och förhandlar, så bara ta en svart vd, vilken som helst som du stöter på under hela din yrkeskarriär. Vilken som helst av alla svarta vd:ar. Eller ring någon svart minister bara och fråga vad han tycker om rasismen i Sverige. Men tänk, bara när du klipper, tänk på att du alltid är tydligare, alltså resonemangen blir tydliga, så att det inte bara är att jag kastar ur med något skit liksom. Ja, just. För att det inte den bara... Den leder till andra också. Ja, liksom. Ja, det behöver inte nödvändigtvis, nej. Men att varje, att det alltid finns en tanke bakom när jag säger att man ska styckmörda Ebba von Sydow. Ja. Om man nu vill ha med det, då måste man vara rätt tydlig med varför. Ja. För annars blir det bara ett jävla liv måste, liksom. Det måste finnas en botten. Ja, så att och det gör det ju alltid någonstans, men man liksom kanske får leta lite. Ja. Både igår och idag. Vi ska ha med långa resonemang. Ja. Och sen så får väl jag kolla igenom bara så att jag så att självklart, jag kan det är våran mun. Ja. Det är perfekt att göra det. Men vad bra, du kan väl höra av dig bara när du börjar få någon slags råklippning. Ja. Så du ser ungefär vart åt det lutar liksom, hur långt det verkar bli och så. Vad bra. Vad bra. Bra. Okej. Okay. Tack för det. Jag ska berätta vad det var som sköt Palme. Det var Kurd och Baxi. Ja, det var vad det var. Det var inte någon jävla PKK-spår. Det var Kurd och Baxi, den lilla tjocka jäveln. Han tog upp, han hade köpt, förstår du, en 45 på marknaden i Rinkeby. De säljer det där. Det vet man. Jag förstår, jag har fått någon jävla ont i tån.